På 60- och 70-talen vallfärdar tiotusentals människor till en mottagning i Småland. De injiceras med veterinären Elis Sandbergs nya mirakelmedicin, THX. Er teori, ni har kommit fram till den helt själv. Ja, det är cancer. Och det är väl totalt fri. Svensk forskare anser sig ha funnit nytt medel mot kräfta. Folk strömmar tåg i tusentals. Busslaster väller in på gårdsplanen från Veraneby. Medicinen som görs av nermald kalvbräss blir en sensation. Men enligt myndigheterna är den en bluff. Folk förleds ju att tro att han kan bota dessa sjukdomar som uppges i pressen. Då fick de kraftiga bakteriereaktioner efter injektionen och fick föras akut till universitetssjukhuset i Linköping. THX klättrar upp på högsta politiska nivån och leder till en av de största medicinska konflikterna i svensk historia. Sluta med den här kampanjen kring detta preparat. De har dömt hundratals cancersjuka människor till döden. Det här är P3-dokumentär om mirakeldoktorn i Aneby. Jag heter Marcus Moreira Aldin. Jag var 22. Då hände något med vänster ögat. Jag märkte att synfältet blev konstigt bara. När Annika Brandts syn försämras i början av 70-talet har hon haft diabetes typ 1 i mer än 20 år. När jag var 11 månader så kom hon på att jag hade det, och då var jag väldigt illa däran. Och läkaren trodde inte jag skulle överleva. När hon växte upp så blev många diabetiker blinda på grund av blödningen, som berodde på ökat tryck in i ögats blodkärl. Men trots att Annika kände folk det hade hänt, så tänkte hon att det där rör andra än mig.
För först tänkte jag inte på det här med blödningar. Eller jag ville inte kanske. Fram till då när hon var 22. Varje morgon när jag vaknade så vällde alltså blodet fram i ögat. Jag såg ingenting. Och när jag blinkade så såg man liksom hur blodet vajade in i ögat. Och det såg ut ungefär som om man hällde olja i ett glas. Det var väldigt tydligt så, men man ser det inte utifrån. Men jag gick i alla fall till ögonläkaren som då berättade att det var ögonblödningar. Och han såg väldigt allvarlig ut och berättade att om du sköter dig väl så kanske du klarar dig ett par år till med det högra ögat. Och sen blir du blind. Läkaren säger att blödningarna bara kommer att bli fler och större. På den tiden så fanns det ingenting att göra mot det här. Alltså ingen hjälp att få alls. Utan hade man fått stora blödningar så blev man blind på ett slut. Annika lever intensivt. Tänker att hon ska behöva se allt på de två åren hon har kvar. Ja. Tog det en dag i sänder. Helt enkelt. Och tittade så mycket jag kunde. Men jag tittade inte framåt. Länge berättar hon inte för någon om läkarens besked. Men hemligheten går till sist inte att dölja längre. Jag träffade mamma och pappa och satt och drack kaffe. Jag skulle hälla upp kaffe eller påtår som jag äter och ställde bredvid. Och då tror jag att det var pappa som sa, nej men använd ögonen Annika. Och då slank jag ur mig. Då hade jag varit tyst om det i två år. Inte sagt till någon. Och så sa jag, har bara ett. Och då blev pappa alldeles stel och sen förstod han vad det handlade om. Den vanliga vården kan inte hjälpa henne. Domen är tydlig. Hon kommer att bli blind. Men på 70-talet så finns det en plats dit människor med obotliga sjukdomar vänder sig. Aneby i Småland. Där finns doktor Elis Sandberg. Där finns THX. En mirakelmedicin som sägs kunna bota bland annat cancer och blindhet. We ordered different drinks at the same bars. I know about what you did and I wanna scream the truth. She thinks you love the beach, you're such a damn liar. Well, those great whites, they have big teeth. Oh, they bite you, that you say that you won't always be in love. But you're not in love, no more. Did it frighten you? How we kissed when we danced on the light of floor. On the light of floor. But I hear the sounds in my mind. Brand new sounds in my mind. And only I'll be seeing you ever I go. Be seeing you down every road. På något sätt är det jättebra att det är ni här nere. Det är jättebra att det är sol här nere. För då har vi en mål och vatten där nere. Jag får lägga upp en frigolit så att jag kan sova bekvämt. Seeing you down every road. I waited for it, that green light. Cause on the aisle, come get my things, but I can't.
På Sandbergs gård i Småland stiger en man in i ett bås. Nu ska jag ha ett stycke femma här. Det är mars 1965. Mannen har rest till Institutet för klinisk tymusforskning för att få en spruta. Vad är det för fel på er? Varför får ni inte ut? Det är sjukhjul. Här är sjukhjul är det. Så kommer jag strax. Han sätter sig på en enkel stol och en sköterska i vit uniform drar för ett litet skynke. THX-kliniken består av några uppställda vita baracker bredvid Dr. Sandbergs herrgård. Den har varit öppen i drygt ett år när radioreportern Bo G. Eriksson kommer dit. Folk strömmar till i tusentals. Busslaster väller in på gårdsplanen utanför Aneby. Parkeringsplatserna är ofta packade. Och brandkåren Eksjö har hela sommaren gratis kört patienter i invalidbuss Aneby Eksjö tur och retur. Och folk gick från samhället och det finns ju en väg som uppkallad efter Dr. Sandbergs väg för att det var så mycket folk som gick mellan Aneby och Torsdal. Dr. Sandberg, det är Eli Sandberg. Hans barnbarn, Marisol, börjar jobba extra på kliniken när hon är 16. Jag började i receptionen. Jag kunde hjälpa till att dra upp sprutor, dra upp mediciner i sprutorna då. Ladda dem helt enkelt. Innehållet var lite rosaktigt. En klar vätska som var lite färgat av rosa. Skulle gå snabbt. Så det hann inte sköterskorna att göra, utan då drog vi upp på förhand så att sköterskan bara kunde mata på. Radioreporten möter patienter som påstår sig ha blivit friska från allt möjligt. En magsårspatient dricker mycket kaffe han vill. En hjärtsjuk kan börja arbeta igen. En man med utslag över hela kroppen sägs vara helt botad. Och barackernas personal, biträden och legitimerade sjuksköterskor bekräftar. Visst blir de bra, eller i varje fall bättre. En av patienterna i väntrummet har slitna höftleder och tvingas gå med käpp. Jag kände igår i natt att det blev en förbättring och idag kände jag också bättre. Och nu efter sista sprutan så faktiskt gick jag utan käppa. Vi säger att det finns en läkemedel som är borta. Lina som är sist. Varför sitter ni då tillsammans? Ja, sista chans. På Eli Sandbergs dörr står det Dr. Sandberg. Men han är ingen läkare utan veterinärmedicinedoktor. Han hade ett stort brunt skåp med massa papper och bokhylla med böcker och gammalt rustikt skrivbord. En fåtölj och en stol som patienten satt på andra sidan skrivbordet då. Där inne får man prata med doktorn. Han har hornbågade glasögon, mustasch och alltid en cigarett i mungipan. Han hade nog alltid kavaj på sig och skjorta och finbyxor och slips också. Det hade han nog på sig från morgon till kväll. Jag har aldrig sett något annat. Det var ju en äldre prägel på alltihop kan man säga. Och farfar var väldigt, väldigt noga med att när patienten hoppades upp till läkarbesöken det här så var det ju fru Olsson. Herr Karlsson, det var väldigt viktigt på titlar och så här. Vad ingen på kliniken vet är att myndigheter och rättsväsende kommer göra allt för att stoppa THX. Radioreporten träffar också huvudpersonen själv, Dr. Sandberg. Tar ni själv THX? Naturligtvis. Det är ju frågan inte stått. Kan ni notera några synliga bevis på att THX verkar på det själv? Det är inte alls svårt att känna. Om jag gör ett uppehåll på en eller två månader så känner jag en allmän trötthet. Kanske lite irritation. Jag behöver gå och hår. Det är inte så konstigt med tanke på min ålder. Men färgen återkommer alltid och tröttheten försvinner. Vilket föredrar ni att bli gråhårig med eller utan THX? Ja, jag föredrar nog att bli gråhårig med THX. Me, trust me, let me find it.
Dokumentär berättar om mirakeldoktorn i Aneby. Jag heter Marcus Morey Haldin. Det första intrycket när man börjar läsa om det här är att det är en otroligt liksom spektakulär och väldigt udda historia. Vad är det här? Vad var det här? Maria Björk är medicinhistoriker och forskar på Elis Sandberg och konflikten kring THX. Hon grävde i ett annat ämne från 50- och 60-talet när hon trillade över historien. Och börjar man bläddra läkartidningar och lite dagspress under den perioden, då är det omöjligt att missa THX. Elis Sandberg och THX är med precis överallt. Från 60-talet var THX en följetong i radio, tv och tidningarna över hela Sverige. Maria Björk fastnar i historien. Vad rörde sig konflikten kring och vem var den här personen och vad var det som alla var så arga över? För att det var otroligt agiterande känslor på alla håll och det förstår man snabbt när man börjar läsa om THX. För att förstå vad som skapade ilskan behöver vi veta mer om själva preparatet. Vad betyder THX? Elis Sandberg berättar om sin uppfinning för TV. THX är en förkortning av 10-6-direkt, THX-tyros och X. THX kommer från slaktade kalvar. Så jag började, jag kanske bara en vecka efter jag slutade med den här tjänsten. Elis Sandbergs son, Göran, ansvarade länge för tillverkningen. Man tvättade av själva området där man skulle bli med knivarna. Och så var det två man som med operationshakar fick hålla isär. Och så gick man in först med en, öppnade en skapell. Och sen med en andra skapell friskar själva tyngdkörteln och sen klippte ut med en sax då fingertera körteln. Resten av kalven tog som hand av slakteriet. Göran tar körtlarna och lägger dem i rostfria lådor och tar med dem till kliniken. Så man tar ut tyngdkörtlarna sterilt i samband med kalvens uppslaktning, friskilparerar köplarna, sterilisera ytan. På kliniken rensar man alltså bort bindväv och annat från kalvkörteln. Sen stoppas den ner i en eldriven köttkvarn. Ut från kvarnen kommer en blekrosa puréliknande massa. Låter det stå i kylskåp i 15 timmar och dekanteras fullt färdigt tyngdsextrakt. När man rensat bort en gröt som sjunkit ner till botten är blandningen av kalvbräss och destillerat vatten redo att injiceras under huden.
Det är alltså samma sorts kalvbräss som man kan beställa på restaurang. En uppskattad delikatess hos familjen Sandberg. Även om brässarna först och främst gick åt till THX-tillverkningen. Det var sällan man kunde plocka undan. Den var särskilt i påsk, för då slaktades alltid mer kalvar. Då kunde man ta undan det på brässar. Det är väldigt gott, antingen skruvad eller panerad. Elis Sandbergs intresse för brässen börjar när hans bror dör i tuberkulos i slutet av 30-talet. Den nyutexaminerade veterinären letar i fackpressen efter förklaringar till varför vissa blir sjuka och andra inte. Då hittar han thymuskörteln, ett då outforskat organ. Hans idé var ju att i brässen, alltså thymuskörteln, den körteln som också människor har, där finns nyckeln till kroppens motståndskraft mot sjukdom. Det var hans tanke. Dr. Sandberg tror att THX innehåller ett hormon som kan stimulera bildandet av ett slags vita blodkroppar som är en del av immunförsvaret och att det ska kunna bota cancer. Genom att tillföra det som finns i thymus kan man då hjälpa kroppens egen motståndskraft att bekämpa sjukdom. Han börjar experimentera på marsvin, men det första försöksobjektet hittar han på jobbet. För samtidigt som Sandberg forskar så arbetar han som veterinär i Småland. En dag i juni 1950 blir han kallad av bonden på gården Spånshult som märkt att en av hans kor har blivit apatisk. Då så frågade han om man fick köpa den här kon. Och bonden sa att man ska köpa en ko som den är ju bara avlivad och det var liksom ingenting. Sandberg konstaterar att kon drabbats av lymfkörtelcancer som sprider sig till bäckenet, hjärnan och höger öga som hänger ut ur sin håla. Elis son Stellan berättar om när kon fick THX i P4 Jönköping. Skulle han prova med det här? Då sprutade han in väldiga mängder. Och sen så fortsatte de flera veckor då med det här. Och det tog en tid så gick ögat tillbaks och de avlivade kon sen och de här tumörerna var borta. We'll be right back.
månader senare börjar Elis Sandberg testa sin mirakelmedicin på människor. Det här blir början på en succé. Och för att möta efterfrågan öppnar Dr. Sandberg en egen klinik utanför Aneby 1964. Tusentals förväntansfulla patienter kommer i årtionden vallfärda dit i hopp om att botas från allvarliga sjukdomar som cancer. Det är allergier. Allergier? Prostatabesvär. Ja. Hjärnbrunningar. Hjärnbrunningar. Migrän. Ja. Kärlkram. Ja. Astma. Ja. Andra ledsjukdomar. Ja. Andra muskelsjukdomar. Ja, flertalet i varje fall. Diabetes. Diabetes också. Det är stora sjukdomar, det är bara smaka under medicin. Idag skulle vi betrakta den som rena vilda västern. På 50-talet gällde inte samma hårda kontroll när man skulle testa nya mediciner, säger forskaren Maria Björk. Så Elis Sandberg kunde injicera sitt nyupptäckta preparat mot döende människor tillsammans med läkare. Landsortsläkare på NK sjukhus runt om i landet hade själva väldigt stor frihet att testa nya preparat de råkade finna på. Ryktet om Sandbergs preparat börjar sprida sig. I början av 50-talet drar uppmärksamheten i media igång. Svensk forskare anser sig ha funnit nytt medel mot kräfta. Expressen har Sandberg och THX på löpsedeln i maj 1952. En ny och helt revolutionerande medicin mot de fruktade sjukdomarna cancer och leukemi har sett dagens ljus. Under 50-talet skrivs det ofta om nya medicinska rön. Det finns en enorm optimism kring nya läkemedel och behandlingar. Man har på något vis den här inställningen att snart, kanske inom 5-10 år, kommer vi att kunna bota faktiskt allt. Alla sjukdomar. Och positiva rykten om Elis Sandbergs helande förmåga sprider sig. Den lilla orten Aneby, mitt i bibelbältet i Småland, blir känd över hela världen. Redan 1952 blir en av 1900-talets mest inflytelserika kvinnor THX-patient. Argentinas presidentfru Eva Evita Perón ligger dödssjuk i livmoderhalscancer. Hennes livläkare hör talas om den svenska mirakelmedicinen och kort därpå landar ett SAS-plan i Buenos Aires med THX. Men cancern är långt gången och hon räddas inte av kallpresspreparatet utan dör bara 33 år gammal. Wow. Evita Perón var inte den enda kändisen som tog THX. Kända skådespelare, en cirkusprinsessa och en iransk diktator ska ha varit bland patienten. En icke-iransk? I mitten av 70-talet är kalvbrästpreparatet så populärt att det finns filialer på 15 platser och 100 000 står i kö till ett Sandberg. Annika Brandt, hon som riskerar att bli blind på grund av sin diabetes, är en av dem som söker sig till Aneby. Det var min pappa som hade pratat till någon. Det var en arbetskamrat till honom som tydligen kände någon som hade fått hjälp just med ögonmätningar på diabetes. Så jag fick adressen till Aneby och jag skrev brev på brev. För efter första brevet så fick jag svara att det var 25 års väntetid. Jag var blind för lång tid tillbaka. Jag fortsatte att skriva, så jag tänkte jag ger mig inte, jag ska ha det. Och så till slut så kom det ett brev där det stod att man skulle öppna en klinik i Tyskland. Det är i Bad Hasburg i dåvarande Västtyskland som det startas en THX-klinik 1975. Och det ordnas gruppresor dit från Sverige. Det var ju väldigt mycket skriverier och program och sånt här. Och folk i gemen pratade om THX. Alltså, gemene man hade ett intresse för det här och tyckte olika saker.
Och samtidigt så märkte jag ju ibland att folk tittade på mig och tyckte synd om mig. Och så sa de, jag hoppas det hjälper och så. Men ja, det vore ju fantastiskt. Och det finns ju de som har blivit hjälpta. Men det var med en sån där stackars liten röst. Så att det var nog inte sådär jättemånga som trodde, men de fanns. Jag hade i alla fall hört att den och den och den hade fått hjälp. Alltså innan jag åkte så tänkte jag bara, gud, måste du hjälpa? Jag tog liksom ingenting för livet. Det såg ändå så lite för fantastiskt ut för att riktigt tro på det. Hon får skjuts från Göteborg till Malmö av sin pappa och tar farväl av honom vid färjan. Och så minns hon när vi stod där att han började gråta. Och då sa jag till honom att det här är ju den lyckligaste grejen som jag ger mig iväg på. Och så sa han, man kan alltid hoppas. Och så gick han och så åkte jag. Så var det. Take it out, we're running across from the street. Like a silver screen. Take it out, show me what I feel to see. What you spell there, you spell for me. What you take and make for me to see. I would like a white or in the sleep. All the figures that it used to be. Like an empty canvas here we cry. Like a masterpiece I'm in your eyes. The recalls are in front of me. We're a picture perfect oddity. I'm a lot like you. Pretty sure later than later. Oh, after this P3 show, I will stop the broadcast. At least make it pictureless. Bland 20-talet resenärer finns cancerpatienter, reumatiker och en 37-årig man. Det visar sig att han har drabbats av det som hon fått höra snart ska hända henne. Lindhet på grund av diabetes. Det var naturligtvis väldigt mycket förväntan. Och människor som
är sjuka har en väldig förmåga att vara glada. Så vi hade väldigt trevligt, väldigt roligt och vi sjunger och skrattade oss och hade oss. Vi pratade mycket naturligtvis och hela andra grät en liten slätt. Och alla var liksom i samma situation, även om det var olika diagnoser så var vi i samma situation. I 3 veckor kom hon en spruta om dagen på Hotell Savoy som blivit THX-klinik. Andra gånger där så fick jag min första spruta. Varje dag en spruta i låret. Man satte sig på en pall och så kom sköterskan. Och det var en tjock, eländig nål. Så fort det kom in i kroppen så gjorde det ont. En väldigt speciell smärta. Det sved och värkte och spände på samma gång. Liksom. Det var en oerhört stark smärta. Sen efter 3:e sprutan så slutade blödningen. Och jag vågade inte riktigt tro på att det hade hjälpt. Jag tänkte det kommer nog sen, det kommer nog sen. Men det gjorde det inte. Och den första gången som jag riktigt förstod att nej, men det här har hjälpt. Det var när jag tittade med det dåliga ögat på en blomma som stod i fönstret. Jag såg färgen. Det var en pelargon, en röd. Det jag faktiskt tänkte mest på, det var de gröna bladen. Därför jag trodde aldrig mer att jag skulle se några gröna blad. Det hade jag tänkt mycket på innan. Blommorna var ju naturligtvis också härligt. Men just att kunna se till och med en sån diffus färg jämfört med rött. Då förstod jag att nu har det hänt något. Då börjar jag liksom kunna tro på det. Så där vände det. Jag minns den största upplevelsen av glädje, det var när vi åkte bussen hem. Och nu trillar nog mina tårar snart, men det gör inget. För då åkte vi och så spelade man musik. Och så spelade man Amazing Grace. Och så kom man till den här strofen där hon sjunger, eller hon sjunger. Was blind, but now I see. Och då gjorde jag precis som jag gör nu, då gick jag. För då kände jag liksom, det har hjälpt. Det har hjälpt. Det där har hon berinat. Och för det är så jag tror att han kan bota dessa sjukdomar som uppgifter för dessa. Det får jag se. Och jag borde då tillväxt. Vi kan alltså inte tillmätas något som helst egenskapligt värde. Under 60- och 70-talen blir THX ett hett debattämne i media. Många patienter som säger sig ha blivit räddade uttalar sig, medan experter avfärdar kalvbrästpreparatet. Redan 1960 tar sig THX-medicinen upp i riksdagen. Andra kammaren fick ett helt nytt debattämne idag. Sluta med att ta på ett ansvar att inge sjuka och olyckliga människor förhoppningar som inte är i stånd att infrias. Whoever let you out the house looking that fine must be out their mind. See me shoot around the corner, I still hopped in line. Made it to the front, it's about that time. There ain't no way, there ain't no papers in the way. House on the hill, ain't no neighbors out the way. You up from the crib if you stay around the way. Girl, with my kid, put your ass up if you stay in Great Britain. I'm still 2 shots in and I'm lifting. Vad är kalvbräss? Är det montekakan eller? Vad är kalvbräss alltså? Jag lyssnar på radio. Change so much I grow and see you play. Don't let me go. No, we'll be there every weekend. We'll
way to make you in the sleepy. And you have some knowledge in the hands. Have you rethinking all the thoughts you be thinking? Cause I ain't naive by any means. I know the names, I'm into subjects. I just split them legs out some plug in. Have you overdosing like a drug dealer? When we sexing on the floor, on the rug killing. Just how you like, long as you got it, just like the bike. We change the sheets like two times a night. But you call to find this one. I wish that you came along. If I didn't know no better, I wish it, girl, let's go home. I just know you got somebody that's gonna love you like I do. And I just know you got somebody that's gonna fuck you like I would. If I didn't know. Mina barn mobbar mina barn för att de inte har lika fina leksaker. Dåvarande Socialstyrelsens experter började granska Sandbergs forskning på 50-talet försökte de få honom att sluta med sin verksamhet. Ingen har hittat någon effekt av det här preparatet. Ergo borde du sluta med det här. Så försöker man stoppa honom först, men det fungerar ju inte. Han slutar inte. När inget annat hjälper polisanmäler Socialstyrelsen Dr. Sandberg. I mitten av 60-talet döms Eli Sandberg både i tings- och hovrätten till böter för olaglig läkemedelstillverkning. Men han vägrar stänga kliniken. Därför att detta sker enbart ur forskningssynpunkt. Ingenting annat. Kommer allting fram i rätten så tror jag inte att det är några risker. Det finns alltså för ögonblicket ingenting som kan hindra er från att fortsätta tillverkningen med andra? Nej, absolut inte. Ni dömdes till ganska höga böter i hovrätten. Är ni inte rädd för att hamna i fängelse? Jag är inte rädd för att hamna i fängelse för en sån här sak. En dag får kliniken besök av uniformerade poliser. Polismyndigheten var här och skulle beslagta utrustning. Göran Sandberg. Och min far var juridisk och kunnig. Så att han sa att det får ni inte göra, utan då är ni tvungna att ha de intygen från om det var länsåklagaren. Det kom inte exakt ihåg. Jag vet att han tillkallade personalen här och sa att om ungefär en och en halv timme så kommer de igen. Mycket riktigt, de kom igen då. Och då sa han till att nu följer ni med här. Och stod upp lagboken. Och ni kan läsa till poliserna. Ni kan läsa här precis vad det står. Och in och tala om för om det var nu läsarklockan. Vad det står där. De återkommer aldrig. Samtidigt som rättsprocessen pågår så börjar fler och fler patienter protestera mot domarna. De har ju varit förbannade på myndigheterna. Och sagt att de borde sluta med att träcka sig in. De är rädda att förlora sitt THX. Jag blir äldre bara för att tillbakahålla den här tumören. Den nybildade patientföreningen gör sin största aktion våren 1966. 13 bussar med ungefär 1000 personer åker upp till Stockholm från Småland för att inta riksdagshuset.
Ja, vi ska få demonstrera. 13 bussar. Vi ska uppvakta dem här för att Sandberg ska få hålla på. De vill få THX lagligt. Riksdagshusets stora plan var fylld av THX-are. Huvudentrén blockerades. Ingen kom varken ut eller in. Och riksdagsvaktmästarna hade många att prata med. Hallå, vi vänder oss åt andra hållet istället. Det är ingen mottagning för hela den här stora gruppen här, utan det är de representanter som är utsedda. De lyckas ta sig ända in till statsminister Tage Erlander. Herr Erlander svarade så här på frågan om hans parti eller regeringen kommer att ompröva THX-frågan. Noggranna undersökningar om effekten av läkemedlet. Noggranna prövningar om tillverkningsmetoder. Precis när det gäller vilket annat medicinskt preparat som helst. Det finns så ingenting i den stämningen som vi har anledning att ändra på. Eftersom Elis Sandberg fortsätter med både tillverkning och behandling med THX trots domar, så åtalas han igen. Den här gången ligger åklagaren på fängelse. Och hovrätten dömer honom till 2 månaders fängelse. Och nu väljer Högsta domstolen att pröva fallet. Och kliniken hotas 1971 på allvar av nedläggning. Jag själv riskerar att få, kan få recidiv. Jag har ett levercancer och det är en totalt fri. Jag har sin indirekt mod. Detta är ju sista dagen med dessa kliniska försök. Peter Dokumentär om mirakelbrotten i Aneby fortsätter efter nyheterna. Take me home, then come to leave on my own. Let's make you some time.
göra dem. Så hon har lite pengar. E-handeln har ökat kraftigt i år på grund av pandemin, men köpen från kinesiska sajter har fortsatt att minska, det visar statistik från PostNord. Allt färre Kina-paket alltså, och orsaken är nedgången i flygtrafiken, det säger Petri Trinchis vid PostNord. Ja, den primära orsaken som vi kan se det är ju då att det är brist på transportkapacitet som maten helt enkelt, och det är på grund av pandemin. När passagerartrafiken ligger ner till stora delar minskar möjligheten att transportera småpaketen från Kina. Nu har varuflödena delvis dirigerats om till sjöfart, och det betyder längre ledtider, och många kunder tycker att det tar för lång tid. Tidigare växte den privata näthandeln med Kina kraftigt, men i mars 2018 införde PostNord en hanteringsavgift på 75 kronor, vilket gjorde det olönsamt att köpa produkter med ett lågt värde. Därefter har också det kinesiska postväsendet höjt avgifterna, och sammantaget har det lett till färre paket, trots att e-handeln totalt sett har växt mycket kraftigt i år. Och nu står e-handeln från länder utanför EU inför en ny stor förändring. Alla EU-länder ska från och med i sommar ta ut moms för alla försändelser oavsett värde. Detta är något som redan sker i Sverige. Men förändringen innebär att det inte längre går att ta in varor via ett EU-land som inte tar ut någon moms.
för att sen skicka vidare paketet momsfritt inom EU. Och det betyder att varor från Kina blir dyrare. Så har det väl alltid varit. Så har det väl alltid varit. Vad är det för dumheter? Det är bara det att man lyckas mycket bättre att trycka sig. Så Peter Tjinksis på Postnord Sverige till Ekots Christian Åström. Lavinfaran ökar nu i Sverige även längre norrut än Sälenfjällen där två laviner idag utlöstes. I västra Vindelfjällen och södra Lapplandsfjällen går det betydande lavinfara en trea på skalan. Och i södra Jämtlandsfjällen och västra Härjedalsfjällen graderas faran till en tvåa måttlig lavinfara. Lavinerna som gick på Hundfjället i Sälen idag utlöstes av två personer som åkte skidor off-pist men ingen kom till skada. På ett hotell i Åre har polisen avhyst flera personer från södra Sverige med koppling till grov brottslighet, rapporterar P4 Jämtland. Jämtlandspolisen gjorde husrannsakningar i fyra rum där totalt 13 personer bodde. Polisen gjorde flera beslag av narkotika och flera av de avhysta är nu misstänkta för brott. Samtliga lämnade Åre efter avhysningen. Och en man i 20-årsåldern vårdas för allvarliga stickskador på Borås sjukhus, skriver Borås tidning. Mannen kom till sjukhuset under natten tillsammans med två andra män, varav en av männen hade mindre stickskador. Händelsen utreds av polisen som misstänkt med försök. Ekot, Agneta Furik. Tänk om jag skulle kunna runt en cancer på mig. Jag hade gärna gjort det, för jag visste att jag skulle klara mig tack vare THX. Veterinären Elis Sandberg har under flera år injicerat svårt sjuka människor på sin egen uppfinning, THX, utvunnet ur kalvbräss. Tusentals patienter tackar honom för att han har räddat deras liv. Jag har ett levercancer, och det är totalt fri.